Ja men Kul att många har hört av sig till oss via mail här. Mm. Eh, det senaste faktiskt som har inkommit det är från en kvinna i Eslöv som eh, hon, hon lyckas inte ladda ner eh, våra poddar på något sätt. Hon kan inte lyssna helt enkelt. Har du några bra förslag på hur hon ska gå tillväga? Vad heter personen? Personen heter inga Lil om det nu gör någon skillnad. Då har jag en hälsning till inga Lil. Ja. Så här är det inga Lil att eh, om du har en iPhone så går det enklast in via podcasterappen som ser ut så här. Finns den redan på telefonen? Ja, om okay. du har en iPhone, precis. Mm. Och sedan så söker du längst ner i högra hörnet här. Och så söker du på vad då tror du Anna? Eh, Anna och Filips podcast känns bra. Ja, ja, och där kan du ta del av alla våra avsnitt. Mm. Finns det något annat sätt att göra det här om du inte har en iPhone? Ja, men det finns många. Men det jag tänker på främst är att du kan via App Store eller Google Play mm. ladda ner Acast-appen. Så Då går du in på App Store om du har en iPhone, söker på Acast och sedan laddar du ner den. och Då kommer du till Acast där. Och därefter så går du in på Search här nere. Och vad söker man på då? Mm. Anna och -podcast. Ja, så där kan du ta del av alla våra poddar hittills. Så nu hoppas vi att du, Ingen eller alla andra lätt kan ladda ner och lyssna på alla våra avsnitt. Naturligtvis. Så du får ha en bra dag.